det finns en som är ännu tuffare än Bruce Willis, och det är Emil Jensen. Han cyklar. Fan, när man har cyklat runt så här, man har ju verkligen löst världsproblemen och kommit till rätta med de existentiella frågorna. Jag tycker det tar en stark, tycker jag. Så han vill ju verkligen säga något, och han klarar ju att säga det också. Och sen brukar man vara klar med det någon gång vid 11 på förmiddagen. Och sen kan man ägna sig åt de viktiga grejerna liksom. Det är inte feel good, det är inte feel bad, utan det är feel så mycket som möjligt. Det är ett fäders skvallor, Emil Jensen! Man hör folk säga i TV. Och den här hållbara invecklingen måste hela tiden underhållas då, som en slags invecklad underhållning. Jag tänker på att även själens skorstenar måste rensas från andlig förorening. Hej, det här är Emil Jensen som är mobil. Skicka inga sms till den här telefonen, för displayen regnade sönder under det här ovädret häromdagen. Och sen kan man ägna sig åt de viktiga grejerna liksom. Framförallt börja så här räkna hur många sådana här reflexpelare man passerar och börja bygga upp olika så här sjuka matematiska system. Det är ett mysterium vilka låtar man får i huvudet också. Har man otor en dag så kan det bli så här 50 en korv så hoppar jag i 11 och sånt, och då blir det ett helvete att cykla.